Då ska jag ange funktionens nollställen. Och nollställen det är ju där grafen till den här funktionen skär x-axeln. För X-axel har vi där och y-axel har vi där. Så här kan vi skriva svar direkt. Och Den skär här när x är lika med 0. så jag skriver x1 är lika med noll. Och Den andra lösningen det är ju här borta när x är lika med 4.